Nu rullar vi. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Oj, då är det mukbang. Såg jag till den sån här. Kanalen, video på kanalen. Ja, idag är det fucking mukbang igen. Fucking mukbang. Det här börjar bli en vana. Ja. Har du sett? Ja, du börjar mycket så chimpa. Lin Allboy style. Ja. Yeah. Inspiration. Ja. Så att jag tänker att jag och Johanna, ni har säkert sett Johanna på kanalen förut, för att du har varit med ganska mycket. Ja. Jag skulle ändå vilja kalla mig som din liksom number one gäst på din kanal. Okej. Men det kanske bara är jag som. Vad har vi köpt? Jo, vi har köpt sushi. Mm. Och båda har köpt likadana. Och det är alltså veggo sushi. Så vi har 5 stycken vegetariska rullar var. Sen så har vi avokado, 3 stycken. Mm. Och sen 2 tofu. Tofu, yes. Jag är lite rädd för den där tofun. Jag har inte smakat så mycket sushi tofu. Svingod är den. Mm. Mm. Jag har smakat tofu i mina dagar, men den har inte sett ut så där. Den där är din. Ska den stå där? Ja. Jag försökte dela upp lite vad som är ditt och vad som är mitt. I alla fall, så här gör man. Jag lärde er i förra sushi mukbangen. Man tar wasabi, men gud, tar i sojan, så blandar man. Vi har inte bestämt någonting så här som vi ska prata om, så att det här blir liksom... Nej, och sen så vi har inte bett om frågor eller någonting, så att det här blir bara så här. Jag hoppas att ni också käkar med oss. Mm, vad gott det här är. Okej. Mm. Jag börjar med en sån här rulle. Åh, jävla gott. Du får ju ta om du vill. Food porn hashtag. Oj, jag får ordning. Jag vet, det var meningen. Så här är det ju faktiskt. Vi är ju inte i Stockholm. Det kan vi snacka lite om. Mm. Du är på Gotland. Vi är i Visby. Yes. Mm. Du bor ju här. Jag bor inte här, men jag kommer hit varje sommar. Alltså literally varje sommar. Literally? Ja. Ni som har följt mig ganska länge. Ni såg säkert också att förra sommaren så la jag ut en vlogg. Jag tror den heter Sommarkväll med tjejerna. Just det. Ja. Och då är det också så här att jag är med. Att du är med och bara så här, "Åh, Johanna är på Gotland." Ja. Nej, men jag brukar komma hit med mina föräldrar, min mamma menar jag. Mm. Och hänga här lite. Jag brukar vara här typ 2 veckor specifikt. Ja. Nu är synkro. Mm. Chilla. Vad har du gjort hittills då, när du har varit här? Jag har varit, varit på stränder, solat, har behövt. Mm. Jag bara, mm. Måste verkligen sola. Ja, men det behövdes. Ja, du brände dig som en liten kräfta igår. Ja, du såg det. Du skickade ju för fan till mig. Bara, jag har bränt mig. Jaha, åh oh, gud, kommer inte jag ihåg. Nu testar vi en tofu. Okej. Så take, grab a tofu. Yeah, och så dippar vi lite sådär. Dipp, dipp. Mm, och så dippar vi lite i den. Dipp, dipp. Och så äter man. Så fucking gott. Det smakar sött och salt. Ja. Mm. Mm. Jag bara jobbar hela sommaren. Konstant jobbar jag. Du har jobbat ända sedan sommaren började typ. Oj. Och här kommer jag och liksom klagar att jag har jobbat mycket, men jag har bara jobbat typ så här. Du har jobbat typ tre veckor. Ja, nu gör jag såhär. Du är så jävla konstig när du äter sushi. Men när jag blir för mätt, då blir jag bara, alltså jag vill ju bara ta innehållet. Jag vill inte ta det här jävla riset. Men det är så konstigt. I alla fall, jag har i alla fall upptäckt att ni i Stockholm, ni jobbar typ i 3 veckor. Vi i Stockholm, brukar det vara vanligt? Vadå? Att jobba bara 3 veckor, eller vadå? Nej, ni i Stockholm jobbar bara 3 veckor. Det är jättekonstigt. Ja, men jag bor ju i Stockholm. Ja, det är eller konstigt att ni jobbar bara 3 veckor. Så är det vanligt att folk bara jobbar 3 veckor? Nej, tvärtom. Det är konstigt. Mm. För jag är på Gotland.
Okay. Här på Gotland så jobbar man hela sommaren. Mm. Du, vad jobbar du? Ska jag säga det? Lite promotion. Jag jobbar på Brooklyn Burger. Yes. Brooklyn. Och jag har jobbat med det. Det kanske inte är så roligt så. Nej, du har ju typ jobbat på ett barnjobb. Café. Mm. Vad fan är det? Mm. Vad har du ens gjort? Nej, inte café. Det är så här, en typ lite där grillkiosk. Och sen, ja, så jävla sunkigt alltså. Jag bor på Lidingö. Ja, verkligen. Mm. Nej, men och sen så har jag varit typ badvakt typ. Assistent till badvaktsbad. Assistent till badvaktsbad. Jag vet inte riktigt, det låter ju inte svin. Men det är som, alltså, det är som ett typ så här kollo, eller du vet, när man åker på läger, fast det är ett så här badläger, fattar du? Och jag har varit en assistent på ett badläger. Så. Jag börjar bli ganska mätt. Jajamän. Oj, hejsan, hallå. Shoutout till Sushi Visby. Mm. Tack för sushi. Sponsor. No, not. But should be. Ja, vi borde fan vara sponsrade av Sushi Gotland. Mm. Fan. Det hade varit bra investering för dem, eller vad man säger. Verkligen. Tycker jag absolut att de borde investera i mig. Mm. Vi ska på bio sen. Vi ska se Lejonkungen. Fan, vi skulle ha gjort den här mukbangen efter att vi såg Lejonkungen, så att vi kunde liksom säga vår review. Vi ska i alla fall på Lejonkungen, och jag är så fruktansvärt taggad. Mm, jag har sagt att de typ gråter till den. Jag vill också gråta lite grann. Vi mår skit, så vi vill gråta ut. Men i alla fall, jag tänkte säga det att det är Beyoncé som har gjort soundtracket. Har hon? Alla låtar? Nej, jag tror inte alla låtar, men hon har gjort några låtar. Jag trodde att hon var en karaktär, alltså så här dubbade. Nej, det tror jag inte. Jag tror... Jag kanske också, men hon har i alla fall gjort en sång. Mm. Kanske en karaktär som sjunger en sång. Hon är den här... Men jag tänkte på det att... Jag har ju glömt bort att... jag har glömt bort att Lejonkungen är ju en musikal. Mm. Men det är ju typ varje Disney-film. Alltså varje Disney-film. Men alltså jag har varit inte förberedd på att vi ska se en musikal. Ja, jag kan sjunga med lite. De ska ju för fan sjunga Circle of Life. Ja, vi är fett taggade. Jag säger vad det är. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Vad fan, det är så mycket flugor här. Ah, nu har den här inte vill gå. En kall. Ja, kanske dags att avsluta videon. Ja. Fan, är vi svingott? Ja. Wow. Var det visst var det gott? Jag blev så mätt. Jag blev också jättemätt. Och nu ska vi liksom på bio och käka popcorn typ. Ja, just det fan. Ja. Förlåt, men alltså vi ska vara där om 10 minuter. Mm. Men... Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni tycker om mina mukbangs. Och kul att du gästade, hörru. Tack så mycket själv. Eller det kanske blir någon mer video från när du är här nere. Ja, vem vet. Ja, kanske någon roadtrip eller någonting. Precis, vem vet. Precis. Nu måste vi gå, nu måste vi skynda oss. För vi är väldigt sena. Ja. Så jag säger så här, dyker upp. Tjögar, jag säger så här, skål. Skål! Puss och kram på er. Vi ses i nästa video. Vänta. Hej då.